Susan! Hej och välkomna till den här videon där jag tänker testa lite grejer. För det jag inte har gjort idag det är att jag har inte köpt My First Pet Stuff fast de vill att man ska köpa det. Utan jag tänker ner alla de här grejerna istället. Och nu tänkte jag testa det. Vi gör helt enkelt så här, vi ska flytta in en familj här. För det första ska vi se om vi har fått ner några kläder. För jag tog en kläder. I did not do that. Det enda kläder jag tankade ner var en tröja. Nu ska vi se var den kan hålla hus någonstans. Och den har egentligen ingenting med husdjur att göra överhuvudtaget. Det var bara det att jag såg den. Och just den här såg jag inte. Men jag såg den här recolor-grejen. Och jag tyckte den var så fin så jag var tvungen att ta den. Det var alla kläder i det här gratis custom content stuff pack. Jag har försökt länka till allting i en Pinterest mjongs. Och jag kommer länka till Pinterest, vad heter det? Board? Tavla? Ja. Jag kommer länka till det nere i beskrivningen i alla fall. Nu ska vi se, hon gillar naturligtvis husdjur och är väldigt, nej hon är inte flörtig alls. Nu ska vi se. Oh, nej, jag tror jag aldrig har valt den där förut. Så jag har aldrig sett den där förut. Den var fin. Men jaha, hon gillar att dammsuga. Så, hon gillar att dammsuga och ha djur. Sådär. Otrolig. Otrolig stil hörru. De här strumporna har jag aldrig sett förut. Vad är det för strumpor? Jaha, jag tittar, de kom i det där packet för nu. Caudill! Debra Caudill! Herregud, jag kollade inte ens på. Nej, jag skulle ju ta husdjur också. Och jag har inte tankat några kläder. För att, alltså jag vet inte hur det är med er. Men, alltså, där, kolla. De ser alldeles nya ut fortfarande. Fast jag har haft katter och hundar jättelänge. För jag går aldrig in här. För det är liksom inte någonting som jag gör. Okej. Okay. Nice hund. En till hund. Okej. Okay. Där är ju perfekt. En stor hund och en liten hund. Och så ska vi ha en katt också. Cat! Aww. I love this cat! Den här heter Tigge. Det ser man ju. Tigge. Jag hade en katt som hette Tigge en gång. Han dog. Det kan inte vara så muntrande liksom. Herregud. Han är en soft potatis. Det ser man ju. Playful. Is... friendly. Så, nu kör vi. Oj då, jag har glömt att döpa den här hunden. Den hunden heter Maggie tydligen. Är det en flickhund? Jajamän, det här är en flickhund. Okej. Okay. Så, här är vi nu, mitt ute på en gräsmatta. Vi har ingenting på fötterna. Oj, hjälp. Just det, men jag har dragit ut allting ur spelet utom det som fanns i den här Pinstagram. Pinterest. Stället så... den pausar inte automatiskt när man kommer in på tomt, vilket jag är väldigt van vid att den gör, så att jag blev väldigt förvirrad nu. Show all. Yes, filter. Content. Custom content. Kolla vad mycket grejer man kan tänka ner. Och de här är ju jätteroliga tycker jag. Här har vi nämligen. Vi ska ha fler stycken sådana här. Vi har papegojor. Man ser inte det på de här, men det är papegojor. No fear. Red parrots. Blue parrots. Ja, nu ser man ju inte vad man har tagit här. Men en grej som jag gjorde. Jag måste bara visa det. För jag, ja man kan inte. Åh, ett träd så här. Och så kör man på Move Objects. Och sen ser man så här. Och nu är det ju fel färg på den här grenen. Men det finns ju lite olika grenar så här. Kolla, nu ser det ut som att det här trädet har en gren. Det tycker jag funkade liksom superbra. Så vi, men man kan ju ha andra träd också. Det här var ju inte ett så bra träd för ändamålet. De här träden var det jag hade i mitt spel tror jag. Och det var ganska svårt att gömma den där helt och hållet i trädet. Men man kan ju ställa den mot någonting liksom. Så där kanske... ja, ni ser ju hur det blir. Nu tar jag bara olika träd för jag tycker så här att det är käckt. För att om vi går nu i live mode.
Alltså jag har... De här går ju liksom inte att interagera med. Men kolla vad fint! Nu sitter det papegojor i träden. Och de här kommer, de flyger iväg så här då och då. Mycket trevligt. Men vi ska bygga mer grejer. Bombrat! Man kan liksom tanka de här. Jag har länkat det här. Jag är ganska säker. Om jag har glömt att länka någonting, då får ni skriva i kommentarerna så får jag fixa det. Kolla hur söta de här. Det här är ju bara prydnadsföremål. De här kommer inte röra sig. Okej. Ja. Wow. Jag minns inte ens att jag hade den här. Okej. Var kommer den här tavlan ifrån? Jo, för jag tänker också. Det finns en sån här pet stuff pack. Här finns det en massa ödlor och grejer. Och musar och sådär. Och jag vet inte vad ni tycker, men den här. Jag måste bara in i live mode igen. Ah, de smiter! Jag tycker att den här ser finare ut än den man får. Okej, fast den här har ju inte ögonlock då förstås. Men den är ju väldigt lik den. Alltså det här packet skapades ju före Pet Stuff Pack. My first Pet Stuff Pack skapades. Så det är lite imponerande att de här sakerna fanns. Och att de är så fina. Och det här har jag saknat. Liksom små hus åt mina hundar. För jag tycker det är väl någonting man har. Och sen liksom pet beds som är... alltså den här, den är ju extremt ful. Ah, vilken konstig orientering den hade. And this one. Med och utan lampor. Jag tror att de här lamporna fungerar. Mera. Här är någon grynka också. Här har du en iguana. Jag tror inte man kan använda det här med simmen. Alltså, jag tror det bara är dekoration också. Men alltså, om man vill ha liksom en budgetvariant av sim pets stuff så finns det här. Och den här kommer i typ as många olika färger. Och den är lite tjockare och det stod att hundarna kommer att sova färdigt 3 gånger så fort på den här. Because look at it, stod det. Jag vet inte ens vad det här är riktigt. Men hundkoja. Och naturligtvis så är det ju så här. Det stod att ja, du behöver inte ha två olika storlekar egentligen. För, var tog jag vägen? La, jag hittar den inte. Här är några bilder också. Här är en ko. Den här kan en katt sova på tror jag. Man kan inte mjölka den vad jag vet. Okej, jag är väldigt ostrukturerad där ja. Wow, vad fin den där var. Okej, vad jag skulle visa, jag hittar den inte. Men alltså, man kan ju göra saker mindre. Så. Och om jag vill ha en till sån där så kan jag ju bara göra så här, hallå. Inte så liten kanske. Så. För att då passar den till små hundar och katter. Har jag satt ut allting nu? Nej, det har jag inte. För det finns så himla mycket grejer. Åh, kolla en sån här. Nice. Det finns så mycket grejer att tanka. Det här är väl inte custom content? Varför? Jag vet inte varför den här dök upp. För den är väl från basspelet tror jag. Så den ska jag inte sätta ut och skryta om att det minsann finns så mycket att tanka ner som... Ja. Ja, kolla vad söt! I love this! Så här mycket grejer får man alltså, och de här är ju, de här, alltså to die for. Look at this! Det ser ju verkligen ut som frukt. Kolla en kiwi! Alltså, fast om jag var ett djur så skulle jag inte vilja ligga på den där för jag skulle bara, jag blir kladdig. Det ser ju så verkligt ut så man tror att man ska bli kladdig. Vad har jag missat? Eftersom jag inte sätter ut dem i ordning så blir det naturligtvis, ja. Jag verkar ha dubbeltankat. Det gör ingenting. Men det här, vad är det här för något? Ja, det är någon också, en liten kattsäng som kanske passar in någonstans. Eller hundsäng. I don't know. Just det, nu har jag ju inget mod för att styra katterna och hundarna så vi får väl bara så här,
hoppas att de använder de här grejerna. Jag tror att det är bara enda matskålen som jag tankade. Verkar det som? Nej. Här har vi någon bottomless petbowl. Jaha, så den töms aldrig då, eller? Åh, kolla, de här ser precis ut som i tidigare Sims-versioner. Ja, men vi kör lite. Alltså, åh, den här. Det är ju så fin. Så, min sim ska gå och se om det går att trycka här. Nej, det gör det inte. Och inte där heller. Det går inte ens att titta på den. Och de här papegojorna här, det är lampor som man kan låtsas det är en lampa. Men kolla, de flyger. Och de flyger långt. Det är superfint. För då kan man sätta såna här liksom i kanten på sin tomt. Och så får man att det flyger runt fåglar lite hejvilt. It's very nice, yes. Kan man så här be använda? Ask to lie down. Maggie, gå och lägg dig. Men hunden kan ju sedan titta på den här grejen. Det var ju spännande. Jag tror... Oj, var tog alla mina råttor vägen? Där. Jag tror, förstår ni, att det är meningen att jag ska ta de här råttorna här. Till exempel den här lilla musen. Eller chinchilla är det till och med. Och så är det nog meningen att jag ska sätta den här i. Tror ni inte. Men... Alltså, har man någon gång tryckt kontroll och 9, gör aldrig det. För då måste man varje gång man flytta upp någonting lite grann i luften, så måste man trycka kontroll 9 där man är, för att annars så flyttar kameran iväg sig långt bort. Hur är det meningen att jag ska göra detta? Jag tror vi får sänka ner den. Ja. Och sen när man håller in allt så kan man ju flytta den så att den står här. Och så kan man ju... sätta in... Ja, den kan ju samsas med en råtta. Varför inte, liksom? Där, till exempel. Kolla vad sött! Och det är ju bara, som sagt... Det är bara dekoration. Så man kan inte göra någonting med dem. Så att man får, liksom... Men för de som vill ta bilder och så här, göra en liten historia på storybook.se, så funkar det ju jättebra. And this worked nicely. Ask to lie down. Katt. Jag vet inte vad katten håller på med. Oj. Det här är det bästa med att ha katter och hundar. Man får massa små presenter hela tiden. Det är super, super duper bra. Oj. Sådana här små problem finns det ju dock med de här katt- och hundbäddarna. Att de går rakt igenom... kanterna, vad heter det, väggarna här. För att det är egentligen bara en platt bädd, precis så som Maxis har gjort. Och sen är det väggar byggt ovanpå. Men spelet vet inte om det, så att det är ingen som bryr sig. Men den här kossan gick visst inte att be om ens att en katt ska... Det här är alltså en kattsäng. Ja, vad fint. Det här är ju så här, nu... Man kan ju då vara lite smart. Smart, smart. Undrar om de här passar. Kanske inte alls. Nej, det var inte snyggt. No, no. Varför har jag satt ut 2 stycken? Antagligen för att jag skulle kolla om det fanns några olika färger på dem. Vilket det gjorde. Men om man tar den här till exempel. Passar den i hålen här då? För jag tänker mig... Det var inte så här jättetjofräsigt. Var det inte. De här passar ju perfekt, gjorde de faktiskt. Så man kan ta den och så kan man ta en färg som man tycker om passar där i hålet. Och så antar jag att man kan använda den. Fill all pet bowls. Var har det gått jättelångt borta? Så, om ni inte vill lägga pengar just nu på att köpa... Kan man göra någonting med den här? View. På att köpa... My First Pet Stuff, så finns det alltså alternativ, och jag tillhandahåller här ett alternativ för er, och jag hoppas att ni gillar den här videon, för nu tänker jag sluta, tror jag. Nej, vi måste se om en hund kan gå in i den här, och kanske om en katt kan gå in i den där. Vad gör du? Jaha, du går och tittar på fågelburen, ja. Men om man kan sätta någonting i den, typ som en fågel eller något.
Ja, här kan man ju i och för sig se att allting är insorterat här tillsammans med de andra katt- och hundgrejerna, vilket är superduperbra. Ja, här hade vi en leksakslåda som jag tycker ser superduperfin ut också. Och den här grejen från tidigare Sims, den var bra. Så man bara kunde sätta upp den. Jag undrar om den fungerar. Det gör den nog inte, nej. Den är nog bara för syns skull. Ja, och den var liten. Den var extremt liten. Too small box toy. Ja, kan man leka med den då kanske? Och vad jag skulle göra egentligen. Man kan ju sätta en papegoja här. Typ. Det är ju helt klart en fågelbur. Jag måste ju sätta ett djur i den. Vad är det här? Ciao. Ja, det är mat. Här är en ny plastboll också ifall man tyckte att de andra var tråkiga. Ja, nu blir det ju lite konstigt. Det här fungerade ju inte jättebra kan jag säga. Nej. Men ja, jag vet inte vad man ska ha den där buren till. Så, eller vad katterna och hundarna som skulle ligga här i. Ask to lie down, jag sa väl åt dig att gå in här. Didn't I do that? De kanske inte är trötta, de har sprungit till skogs alla djuren. De bara, vad är det här? Det finns inte ens ett riktigt hus. Det är bara en massa skräp överallt. Fågeln smet! Åh nej, den här katten har ingen svans ju. Ja, ni ser, ja, de gick ju in lite konstigt då. Det här huset är ju helt klart gjort åt fel håll. Men, ja. Snygg stil. Det funkar ju i alla fall. Så, jag hoppas ni gillar den här videon, för nu ska jag sluta på riktigt. Okej, ha det så bra. Hej då!